Hej, hej. Mitt i Bromma, åkte precis härifrån. Vi spenderade typ 2 timmar. Först en timme så intervjuade de mig och sen så tog det väl 20 minuter att ta alla bilder. Vi körde olika outfits så jag visade upp lite olika plagg i garderoben. Och nu är jag vrålhungrig för jag hann bara ta 2 små rostade mackor innan de kom. Och jag hann bara måla en nagel innan de kom också. Jag fick gömma det på alla bilder som vi tog. Och det här nya nagellacket som jag köpte igår från Face, som jag tycker är en helt fantastisk färg. Och jag lyckas ju turnera matcha det här blåa temat som pågår idag. Så får sätta mig ner och måla klart resten av de nya återstående naglarna. Så det blir lite mer helhet i det hela. Men vi får höra senare helt enkelt, så toodles so long.